Ist es schilpsig? Jag tar Anton. Vänta, jag kommer ner. Borta! Oj, varför la inte jag på site? Jävla smart av mig. Man kan ju inte göra någonting om du lägger din första ability sen. Nej, precis. Det är typ som en wannabe site. Jag kommer tillbaka. Okej, okay, Nyx går ju med all säkerhet på dig. Du är just där! Kom igen nu! Ah, jävla fan också!